vet hur det är när man får lite så här feeling och tänker, jajamän, nu ska jag baka. Och sen så inser man ju, nej, jag har ju ingen gäst. Vad gör man då? Då tycker jag att man bakar ett sånt här jättegott bikarbonatsbröd med lite bruna bananer, min hjärtefråga. Här ser ni att jag har lite såna här blöta ingredienser, och det är bland annat bananer då, lite äppelmust och yoghurt. Sen tillsätter man de torra ingredienserna till det här. Går jag bara blanda runt. Det här receptet är inte heller hugget i sten, utan jag tänker så här, det är jättebra att göra sån här kylskåp och skafferirens ibland. Så jag tänker att ni tar det ni har helt enkelt i skafferiet. Perfekt. Så där, nu börjar det bli lite bättre blandat här. Och ja, i kockarnas värld så försöker vi alltid förbereda lite, så det har jag gjort genom att lagt ett bakplåtspapper här i en form. Där. Ska vi se. Och det är ju perfekt med sånt här bakplåtspapper och lägga i form. Och ett tips där är faktiskt att blöta bakplåtspappret, för då går det mycket smidigare att lägga det i formen. Så det kan ni tänka på. Så får ni bara platta till brödet så här. Och jag tycker det är jättetrevligt faktiskt att strö lite havregryn på, för det blir lite snyggt sen när det kommer ut ur ugnen. Sådär, skjuts in i ugnen och lycka till!